Dag 136. Alla bud. Åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till mina lärjungar. Döp dem i Faderns, Sonens och den helige Andes namn och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Matteus kapitel 28, vers 18-20. Under nästan 10 år bodde vi i Fiskebäck i Göteborg. Det var en stadsdel som ligger precis vid havet. Innan Fiskebäck var en del av Göteborg så var det ett eget fiskesamhälle. Jag kommer ihåg när en av medlemmarna i församlingen, en man i min egen ålder som var uppväxt i Fiskebäck, berättade att han hade haft utedass de 10 första åren av sitt liv. Svårt att fatta. Idag är Fiskebäck ett av de mest exklusiva områdena i Göteborg. Det som också präglade många var fromheten och gudstron. Inte minst bland fiskare och sjöfolk. Kanske är det så att den som är utlämnad till naturens element har lättare att tro på Gud. Vi älskade Fiskebäck. Men det fanns en del drag i fromheten som jag aldrig kom till rätta med. Själv är jag född och uppvuxen i Västerås, en typisk industristad i Mälardalen och en av de mest sekulariserade städerna i Sverige. Vi spelade fotboll, klippte gräset och tvättade bilen på söndagarna. Den enda som ibland suckade var min fromma mormor, men det var det inget som vi tog notis om. Alltså klippte jag gräset en söndag i Fiskebäck, men det skulle jag inte ha gjort. Varje dag brukade en av de äldre församlingsmedlemmarna i grannförsamlingen promenera förbi vår tomt. Ofta stannade han och småprata och han önskade mig alltid Guds välsignelse. Men inte denna söndag. När han såg mig svettas bakom gräsklipparen mulnade han och gav mig onda ögat istället för Guds välsignelse. Han hälsade inte utan malde vidare med sänkt huvud. Dagen därpå ringde en av mina medlemmar och frågade hur jag tänkte när jag klippte gräset på en söndag. Jag svarade att jag tyckte att det var långt och att det var en ganska skön avkoppling att jobba med kroppen efter en lång dag i kyrkan, men jag insåg att jag talade med en vägg. Klippa gräset en söndag är förbjudet för den som är frälst. Ganska snart insåg jag att detsamma gällde att hänga tvätt. Alltså gjorde alla som tillhörde en församling och som behövde hänga tvätt på en söndag så att de hängde tvätten i källaren. På måndagen hängde man ut, men inte på en söndag. Ibland är det en hårfin gräns mellan fromhet och hyckleri. Vad står det att man inte får klippa gräset en söndag eller hänga tvätt? Det jag vet är att Jesus en gång sa sabbaten blev till för människan och inte människan för sabbaten. Markus evangelium kapitel 2 och vers 27. Ändå har vi skapat en massa bud som Jesus får ta ansvar för trots att han aldrig har sagt dem. I värsta fall är det bud som står i strid med vad Jesus har undervisat om. Jag tycker det är viktigt att vila en dag i veckan, att det finns något behagligt i att alla liksom stänger av samma dag. Men jag tror att vi ganska ofta upphöjt praktiska frågor till andliga sanningar för att ge auktoritet åt våra åsikter. Jesus befaller sina lärjungar att lära folk att hålla alla de bud han har gett. Inte andra bud eller egna bud, utan hans bud. Gud välsigna dig idag.